stolryggarna och bordkanten lyser som prismer. Det kommer för mycket alkohol, säger lägen. Klockan 3:15 samlar fargarna sig likväl. De fäll till ro där jag står och maler akt. En lav kviskring från olja och terpentin i penslarna stöter mot en flate. Jag lägger en tynn hud över all förstand. En mager kvinna stig fram på det mjuka lärretet. Om en stund lägger jag penslarna från mig på bordet. Går bort till hon och spör om hon är svolten.